tunneln, den brinner ju så. Smart va? Titta, jag säger, jag tänker alltid längre. Descent, chapter 6. Fan, det går ju att rulla på nu alltså. Okej, in i de mörka tunnlarna. This might have been a bad idea, Harlow. Ja, och råttor, jag hörde råttor. Nej, I can barely see anything. The dark's making it hard to get around. The Japanese probably... Ah, found an old generator. Hopefully it still works. Mm-hmm. Copy that. Got my fingers crossed for you. Ja, jag med. Nu kom igen. Kom igen, funkar nu. Should do it. Ah! Funkar inte jättebra, men lite i alla fall. Here goes nothing. I managed to turn on the emergency light. Hmm. Hello. Damn it. Lost the signal. I better find some more lights. Okej, frågan är vart vi ska gå nu. Gå upp hit kanske. Ser ut som där, ja. Jep, jep. Rörarna ramlar perfekt så här. Det är ganska otroligt. Är det någon här? Hallå. Åh, råtta. Råtta. Okej, försiktigt nu. Kommer lätt komma zombies nu, jag känner det på mig. Flares. Ah. Would anyone else be down here? Infected. Ah, that's just great. Flare kan vara bra. Jag måste. This tunnel leads to Henderson. Måste dock gå in på inventory. Måste sätta in flares in inventory. Var är ni flares? Nej. Var var alla flares någonstans? Där. Fan, kan jag missa dem? Är du blind ibland, Otter? Sådär. Okej, det här får de en riktig överraskning. Ta min flare! Huh! Ja! Yeah! Aha! Hur känns det nu, bitches? Kommer att störa er sömn. Ja! Yeah! Kom igen! Kom igen! Ja! Yeah! Kom igen, bitch! Du har bara en arm nu. Hur känns det här då? Enarmande bitches, va? Kom igen. Kom igen. Kom igen. Fan vad pengar de hade då. Light, det är alltid bra. Nej, jag har en fag. Okej, jag måste samla på batterier. Kasta flares. Zombies. Hallå. Jag säger eke bara hallå, hallå, hallå. jag tar min, var är min beast Derek? I och för sig, vi kan ju testa det här nya för att se hur den är. Inte den, tack. Min liquid fire mace. Fan, den lyser ju upp ganska bra. Ah! Kom igen! Och den sög! Fast det är en fagg också. De tål mer. Men ändå. Jag ser dig. Åh, oh, jävla. Han stendöde mig. Åh, oh, shit. Jag tror inte det kommer gå så bra faktiskt. I och för sig, jag kan använda mina pistoler också. Vi har ju massor med pistoler. Eller jag fick ju en i alla fall. Jag tror han har en revolver också. Jag tror inte den är så bra. Sätter in den här, byter bort. Harpunen är så värdelös. Vi... Så här nu jävlar. Kom igen, fagg. Mm. Känns där i huvudet. Låt mig vara, zombie. Låt mig vara. Jag dödar fagg just nu. Kom igen. Kom igen, faggy. I huvudet. Nja. Hur många skott tål det? Kom igen, så. 12 skott i huvudet, han bara, det känns knappt. Okej, okay, så upp. Skit. Hatar de här så dubbelklickar, bara tar upp någonting. Frågan är, det hit... Alltså, kitchen ice, jag bara tar upp. Okej. Okay. Bryt upp dörren. Kom igen.
Mm, jag är så dålig, man borde sätta den här på första egentligen. Ah, ja. Ooh, jag sitter ni. Åh, oh, shit! Låt mig vara! Yeah! Bitch! Yeah! Yeah! Dö, kom igen, lägg av. Fan, du bara sneaker upp på mig, vad fan. Phone. Okej, okay, spara på batterierna. Medkit är alltid bra, vad har vi här? Hmm, den är inte bättre än den andra, fuck it. Vi kan ta den på stolen. Har vi mer, vad är det här för något? Skräp, lite mer flares, det kan vara bra. Hallå? Oh, blueprint! High voltage mode, den är fan bra den. Frågan är, borde vara repair table ganska nära då också? Det brukar vara när man kan, när man hittar sån här. Verkar inte som det dock. Inget repair table? Nähä, nähä, då får det vara så. Okej, vänta, vi måste fortsätta. Flares, tack. Var det inte det här kom ifrån? Nej, det tror jag inte. Nej, verkligen som det. Ooh. Flares. Hallå, ska du bara sitta och äta hela dagen? Kom igen. Ooh, total ägt. Nej, du lever. Kom igen. Fan dig. Jag behöver ha en sån här riktigt beastvapen. Jag har fortfarande så här halvbra vapen. Jag hör dig, det är lugnt. Det är klappat och klart. Negativ. No sign of the chemicals. Vad är det här? Gas for light, det är alltid bra. Inget mer, nej. How the hell am I gonna get in there? Ja, hur ska vi komma in där då? Fan, jag tänkte på också. Det måste finnas en annan väg. Vad är det här? Medium medkit. Jag tar det. Hmm, strömmen är trasig också. Det är bra. Hallå? Hallå? Shit, här har vi varit förut va, eller? Vad fan, det här har vi inte varit, det är mörkt här. Eller det är mörkt överallt för sig, men... Var det här vi kom ifrån? Jag tror det var här vi kom ifrån. Ja, det var det, okej. Fan, vilken onödig väg vi tog då, va? Det var helt onödigt. Kryp, kryp, eller croucha. Vänta, det här, hur fan kan jag missa det här? Det är ju frukt, måste man ju ha. Det är bra för energin, tänk på det. Bättre än godis. Vad fan, dig har jag ju missat. Vad fan gör du här? Yeah! Yeah! Åh, oh, ge mig din alkohol. Ooh, blueprint! Medieval mod. Skitsamma, jag kan inte uttala det ens. Men det är säkert bra. Jag kommer inte ihåg. Okej, det var blockat här. Bara en ganska dålig pistol. Nej. Fuck it. Vi måste komma på att vi tar oss in där nu då. Det är säkert bara öppna dörren. Bara öppna dörren här. It's getting too dark to see. Okej. Okay. Är det ingen här som har nyckel på sig då? Inget lik som har nyckel. Inside här heter green area. Ja, men då måste vi ju på något sätt gå runt. Ah! Här är det ju! Det är ju klättringsdags! Hur fan kan jag missa det här? Ja, det är smart, Utte. Du är helt blind ibland. Kom igen, hoppa! Sådär. Vad har vi här? Kläm, det var ju ganska värdelöst. Gas for light, ooh! Ge mig det där.
Hallå? Nej. Ingen här. Jo, du lever. Läget? Är ditt hem eller? Sorry, jag måste vara här tyvärr. Tyvärr! Allt det. Här har vi repair table. Fan vad nice. Se vad, om jag kan create någonting med high voltage mode. Fire axe. Den är ganska bra dock. Först borde jag upgrade den i sådana fall när man ska använda fire axen. Där är den. Men den här inte jag kan använda. Jag måste ha level 35. Det är nästa level dock. Jag borde vänta med den. Ta den nästa level. Fuse. Nu kan vi spränga skiten. Okej. Okej, vakta nu. Okej, så man, det sprängdes inte. Okej. Det var jävligt konstigt. Så där. Vi har el. El, bitches. Åh, var fan kom ni ifrån? Kom igen, lägg av. Ja! Ja! Hur kändes det där? Break. Här måste vi gå igenom också. Nej, värdelöst. Tyvärr, tyvärr. Okej, nu ska vi in hit då. Might as well head down and see what's what. Nu är vi de riktiga tunnlarna. Klättra lite försiktigt. Sådär. Perfekt. Och så lever du. Kom igen, lägg av. Jag hatar när ni smyger sådär. Antingen så lever ni eller så lever ni inte. Visa det på en gång. Åh, jag har snart mosat 250 huvuden redan. Det är fan bra. Ja! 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 Bitch! Mosa dig också! Aha! Och du bara sitter och äter helt upptagen med dig själva. Han borde kunna sno deras ryggsäckar så man kan ha mer grejer, det ska vara coolt. Springer runt med 14 ryggsäckar, bara yay, jag kan bära allt. Stendöd. Nej, jag skiter i det, fuck it. Jag har inte tid med er just nu. Har icke tid. Okej, vad finns här då? Öppna den läskiga dörren. A Japanese put their backs into this one. The place is huge. I'm surprised all of this equipment is still here. Oh, I thought the Allies would have cleared this. Kolla satelliten. It's hard to believe the Allies managed to push the Japs out of here. This is damned impressive. Jo, det må jag säga. Va? Va? Kom igen! Kom igen, bitch! Nej, låt mig ladda upp! Åh, shit! Use medkit, medkit! Åh, ser ingenting! Åh, shit! Flare, vad tog du vägen? Dö! Tack så mycket. Här har vi till repair table. Fan, vi har halva... Eller är det där? Ja, men vi har halva leveln kvar tills... Jag kan använda min yxa och den kommer bli beast. Ah, är det hit jag ska? Ska jag upp eller ska jag ner? Ah, det verkar inte vara någonting här uppe. Det är ju... Det är mycket att ha. Flares! Flares! Kom igen! Oh, shit vad du flög. Och så lever du med. Där. Ja, oh jävlar du. Den här gubben har benstyrka. Alltså varje gång blir jag förvånad. Ja.
här. Ge mig pengarna, pengarna först innan de rullar ner. Fan, hur svag är du egentligen? Kom igen. Tre slag borde fan... Mosa! Yeah! Vänta på din tur. Sådär. Sådär. Mosa vid ditt ansikte också, bitch. Jag vet inte om det är en tjej. Det kan vara en kille också. Spelar ingen roll. Mosa ditt ansikte ändå, va? Ge mig lite snacks. Energi. Sådär. Huh. Jo! Och så missar jag med, det är bra. Kom igen, Walker. Vad fan gör du där? Ja! Jag är inte så säker på att det ens var här nere jag ska, va? Jo, det var. Ja! Kom igen, kom igen. Upp med er så jag får döda er. Sådär. Mosa ditt huvud bara. Nej. Ja! Nja, sådär. Totalägda. Shit, det är dit ni jag ska. Åh nej! Flares, vad är ni? Flares. Åh! Sprängare, sprängare. Okej, stanna där du är. Stanna där du är. Sådär. Nej, nej! Ah! Vad fan tog den här vapnen vägen? Jag tog upp något annat skit, vad var det? Det var... Åh! Helvete vad många ni kommer. Vad fan är det här? Är det fest jag missar upp eller något? Eller vadå? Det är kolsvart ännu en gång. Nå, du har ju pengar. Det måste jag ta. Så där, upp eller ner? Ner eller upp? Var ska man gå idag? Nu har vi gått i en cirkel, märkte jag här. Det var inte bra. Törs man hoppa ner här? Det är jävligt långt. Ska ni inte utmana? Ja, det ska jag nog inte göra. Måste gärna finnas en annan väg ner dit. Om jag inte kan... Det här är ett test nu. Kom igen. Ja då. Gick. Låt mig ta medkit. Låt mig ta medkit. Låt mig ta mitt medkit. Så kan jag döda er allihopa. Ja! Ja! Åh, den sprängare. Åh! Shit. Ha! Tror du inte att jag hann det där, va? Zoomit. Det är alltid bra. Kan man göra så här coola bomber och sånt. Vad fan är du? Oleander. Oleander! I hear you, Hallow. Going as fast as I can. The chemical barrels everywhere, though. Now, there's no avoiding the fumes, but I'm doing what I can. I know, and we'll be ready. Just be sure that you... Hello? Yeah! Come here! Come here! Nej, nej. Bro! Alltså, vad fan är det här? Det är mer zombies här än vad det är på själva ön. Varför är alla här nere? Tycker ni om mörker eller vad är det? Ni måste svara. Tycker du om mörker? Nej, för sent. Woo, flyg iväg, bitch. Fan, så lever du än. Där, tack så mycket. Så det var hit vi skulle. Akta elen nu. Ha. Vad fan är det här för el egentligen? Jag ser inga ledningar eller någonting. Jo, här. Ja, okej. Ge mer flares. Vad fan är det här? Shotgun. Vi har en shotgun och vi måste slänga lite på inventoryn. Den är full.
Så länge det är Volver, den använder jag verkligen aldrig. Vad fan har jag kvar den här baseball? Ja, just det, jag uppgraderar den här, kommer på. Ja, okej. Okay. Är med shotgunen nu, vart tog den vägen? Eller har den, fan. Åh, oh, ibland alltså. I och för sig, jag kan testa den, vi kan gå. Åh, vad det buggar med grafiken, shit. Ja, den är inte speciellt bra mot den här faggen i alla fall. Ska fortfarande döda dig med den här. Jag vet att jag kan det. Ja! Kom igen, käka bly. Rakt i mun, kom igen, i mun. Kom igen. Bara något skott till. Kom till pappa. Sådär. Ja, det gick. Fan, det gick. That's all I need. Jep. That's all I need. Ingen som lever här. Var du? Pistol. Den var inte så kraftig alls. Oh, shit! Du levde, din jävel! Fy fan! Jag hatar någon som skrämmer skit nu. Shit. Nej, värdelös. Ganska bra force dock. Nej. Ja, vi ska repaira lite nu, känner jag. Repairar vi lite nu. Fire Mace. Den var inte speciellt bra ändå, men... Jag tror jag förlorade ett vapen, faktiskt. Jag förlorade en Derrick. Ja, det har jag gjort. Fan. Ja, men jag förlorade en sämsta ändå, så spelar en stor roll. Ja. Here it is. I've had enough of the fucking stench. There, now I can see where the fuck I'm going. Ja, oh, what the fuck are you swearing so much? Han svär hela tiden. What the fuck? Okej. Kolla på det här. Sprängning! Ingen bra, alla hörde det där. Fuck! Osmart, förlåt. Var inte meningen, sorry. Okej, det var visst meningen, bitch. Fan, det här är ju beast. Känns det nu? Slakteri. Sköt av en bene. Åh. Firearm level 1. Fan vad mycket jag har kört med det här då. Nu börjar jag bli lite smått irriterad, va? Kom igen, Fire Mace! Jag litar på dig! Den tar ingen damage alls, men jag litar på dig ändå! Kan jag inte tid med dig? Måste jag verkligen döda dig? Eller jo, det måste jag. Känner att jag måste. Okej, okay, jag måste inte, förlåt! Fuck! Slå inte mig igen. Inte än i alla fall. Inte än. Okej, okay, han dör snart, fuck it. Oh. Sparka ihjäl honom! Fan dig, kom igen. Fan, den här suger ju. Ska jag aldrig uppgradera den här? Åh, halva ansiktet flög av. Åh, han är 1700. Vad fan värt all kämpning. Hoppen, vänta. Inventory. Där sätter vi in den där Derricken. Kom igen. Nej, ät inte på mig. Shit, vad nära det var. Även fast jag är immun så betyder det inte att jag vill att ni ska äta på mig. Jag är liksom ingen taco-buffé. Sådär. Okej. Uppåt, antar jag. Smuggler. Vad är det här för snubbar som håller husen i, va? Shit! AK-rifle, den vill jag ha. Först ska jag bara söka igenom det här. Antar att inventoren är full också, möjligtvis. Nej, det var den inte. Kan jag anta att det är banditer där, så nu är det dags för rifeln. Buh, du.
tog du vägen, Rifle? Var tog du vägen? Fick jag den på... Nej, det fick jag inte heller. Det är fan. När jag uppgraderar den här kan den bli beast, verkligen. Shit! Åh! Fuck you, människor! Hur kan ni göra så här? Det är apokalyps! Skjut på zombies, inte mig! Hur känns det? Jag har fan varit militär, jag vet vad jag snackar om. Ser ni min accuracy? Jag har fan aimbot. Under den här vägen är smartare, flankar dem. Ooh, ammo! Är den här bättre dock? Den är lite bättre, inte mycket. Nej, fuck it. Så mycket bättre var den inte. Pengar. Nej, inte så mycket pengar då. Vad har ni för något? Ammo, det har ni. Alla ser likadan ut när de har dött, kolla. Fult. Bält. Fan mycket bält det var här då. Vad fan har ni gjort här? Ni är ju förgiftade eller luften. Det är ju suddigt här. Okej, jag antar att vi har sökt igenom det mesta. Nej, här. Vi måste söka allt. Allt! Vad är det här? Cola, snacks. Det är alltid nice. Ge mig lite energi. Kom igen. Nu jävla koffeinfylld och allting nu. Var beredd. Var beredd. Ingen här konstigt. Vad var vi här för någonting? Den här bättre då? Den är mycket bättre, jag tar den. Fuck that shit, den här ska jag ha. Medkit. Vad har vi de här skåporna då? Pengar hela dagen lång. Och mer snacks. Kan äta mig mätt på snacks. Shit! Haha! Ägda! Känns det där? Sprängs iväg, va? Kaboom på dig! Kom igen! Vi flankar er, bitches! Nej! Kom igen, stick fram huvudet igen! Så kan det gå när man är bandit. Varför har de sämsta vapnen? Nej! Ägda! Det är någon som lever, tror jag. Hörde någon? Skitsamma. Sök igenom. Fy fan vad grejer! Snacka om de har snott här, alltså. Det är okej ändå, det är apokalyps. Så får man ju ta saker. Det får man ju, men... Behöver inte skjuta på människor, det tycker jag är lite så här. Nja. Don't do that. Fy fan, I'm getting rich. Fan vad ni kommer bli asrik. Jag kan köpa en båt. Pratar ett lik, eller what the fuck? Vad är det den pratande människan? Okej, jag hör någon som inte finns. Jag bestämmer mig på det. Var är du? Nej, fuck it. Du får prata med dig själv resten av tiden, okej? Ännu mer. Vad har vi här? Kom igen, något bra. Nej, fy fan, vad värdelöst. Mer snacks. Fan, nu är jag ganska mätt och du får räcka med snacks nu. Här missar du. Come on, daddy needs some new shit. Daddy needs some new shit. Fan vad grejer, det här kan man inte gå miste om alltså. Det är viktigt. Kom igen, här då. Nej. Inte lika bra. Island Guide. Nummer 10. Var det någonting mer som jag kan ha missat här dock? Vad är det här? Är det här någon superstash de har eller?
Zombies dock. Skjut ihjäl dem. Kom igen. Nej, ni tål för mycket, jag orkar inte. Ni orkar inte, ni tål för mycket. Kan jag anta att vi ska hit bort då? Eller antar, man ser ju på kartan för fasen alltså. Kom igen, ge mig den här sista. Ja, ah, fuck it. Okej, okay, dags att öppna. Look for a key. Det var det ändå hit jag skulle. Did you find the exit? Affirmative. Jag ska hitta nyckeln bara, sen är allting bra. I had to deal with some smugglers. Sen är allting fantastiskt bra, va? Ni fan er jag har hört. Har ni stått och pratat här hela tiden, va? Ooh. Ska bara ta alla era grejer också. Jag bara dödar dem och tar alla era grejer också. Det är ju snällt. Du har nyckeln eller? Nej, du har nyckeln. Ja, här ligger den. Eller? Här. Master key. I made it. Hoppas jag verkligen. Är den här bra? Nej. Måste ju kolla vad det finns i de här. Skräp. Den här kan jag nog faktiskt ta. Jag tar den. Samtidigt har jag fullt i inventorien, så den är inte lika mycket värd att ta. Den är rätt. Den är ju rätt. Den är inte så mycket damage dock. Mycket force. Jag är osäker, jag måste tänka. Nej, fan, jag ska fan ta den. Inventory. Flare gun kan bort. Och sen tar vi med den här. Så. Oh, island guide. Secret files. Jag tror det var allt här i alla fall. Jo, vi måste göra så här. Okej. Nu är det dags att gå in. Genom dörren. Ut från det här jävla skitstället, va? Okej, fan alltså. Det där var ju ganska hektiskt. Fortfarande köper till 6 också, men ser ut som vi kommer ut från tunnlarna nu i alla fall. Nu är vi på andra sidan bron, den som sprängdes antagligen. Det är nice. Yeah, we did it. I didn't. Åh, vad fan har hänt med han då? Han är såklart smittad. Shit. What happened to you? Somebody pushed me. Hey man, what happened? Who pushed you? Stay away. What the hell is that? Men hur, vad fan blir det biten? Titta. Åh. Vi måste döda dem tyvärr. Oh shit. He's gonna turn. Maybe we can restrain him. Nej, det kan vi inte göra. Vi måste döda honom tyvärr. Det är bara så. I know he was bitten. Det hej då med honom. What? What the hell were you thinking? He was already lost. You would have left him behind. Ja, det är klart. Han kommer ju bli, han är biten. Vad fan ska han göra? Han kommer ju bli zombie om en stund. What the fuck? Jesus. Look at him. Han kommer bli något mer än en zombie om en stund. Fan. Okej, vi kör då. Nej. What the fuck? Den här snubben kommer inte jag ihåg. Okej. Level up först, tar det lugnt. Skills.